Hej, välkomna till Lego Harry Potter Collection! I framsnitt så började jag på, vad var det, år 6 var det väl, Halvblodsprinsen. Och så klarade jag av en bana som hette Out of Retirement, då vi vann tillbaks, vad ska man säga, Slughorn eller Snigelhorn då, som man heter på svenska. Så han ska vara lärare på Hogwarts nu nästa år här. Och sen så, det var väl typ det vi gjorde egentligen. Om jag inte minns fel så. Ja, vi var väl lite på Weasleys vassa varor och sådär också. Och kollade in vad Malfoy höll på med i Svartvännagränden och så här. Han kollade in i något, han ville köpa något skåp, såg det ut som. Men det var väl typ det. Nu ska vi åka till Hogwarts och wow, det är Malfoy. Och Harry också. Wow! Kolla vad dum han var, Malfoy. Han smällde på dörren på Harry där. Men det är lugnt, Luna här ju. Hon väcker Harry med en strumpa som förmodligen inte luktade så gott. Och titta vad han höll på med Malfoy. Det var ju inte så himla snällt alltså. Han, oj, kolla där. What? Ja, det är ju ingenting. Aha, det är ju, just det. Det är hennes glasögon som gör att hon kan se de här osynliga blocken då. Så om vi ställer oss här. Vänta, some Lego objects. Okej, ja. Det står hints ibland, men de är lite för snabba typ, tror jag. Eller någonting, jag vet inte. Ja, vi kan i alla fall se de här gömda Lego-grejerna då, bitarna. Och så kan vi bygga någonting av det. Så. Vet inte vad det ska bli, men vi fortsätter väl bygga här. Åh, det ska bli en riddare ju. Här verkar också vara någonting. Vad ska det vara då? Det ska vara en hammare, ser det ut som. Då ger vi väl hammaren till honom då, tänker jag. Så borde han väl kunna lösa det där, precis. Spectrospects. Spectropack, ja, något sånt där, ja. Det är i alla fall glasögon som gör att vi kan se osynliga saker. Nice, då ska vi se. Okej, vi kan väl bara fortsätta gå mot Hogwarts då. För vi ska väl, börja studera där igen eller någonting. Ja, vi går väl dit helt enkelt. Men där framme ser det ut som vi behöver glasögonen. Så vi gör väl så här, vi plockar upp ett par helt enkelt ur de här lådorna som finns utplacerade av någon anledning. Och så bygger vi någonting. Men vad är det här då? Är det någon sorts bomb eller? Det är ju en väckarklocka som kanske sprängs. Eller? Vi ska se, den ringer länge och... Okej, den bara öppnar dörren på något sätt. Jag vet inte hur riktigt, men... vi ska se. Vi bara fortsätter här. Där är Dumbledore ju. Vad är han här? Ja, vi följer väl efter honom. Och nu ska vi gå in i stora salen, ser det ut som. Harry är ju lite sen nu, för han blev ju liksom slagen på tåget av Malfoy. Men vi kom ju fram i alla fall liksom. Och där är vi nya läraren då, Snigelhorn. Horace Snigelhorn, och wow, vad gjorde han där egentligen? Han gjorde någonting på Snape. Och tydligen är det så att Slughorn, eller Snigelhorn, ska ha... trolldryckskonst. Och det betyder ju att Snape kommer få försvar mot svartkonster, som ni såg där på boken han fick. Så Snape kommer undervisa i försvar mot svartkonster detta året. Och han har ju velat det ganska länge. Så han blev ju glad nu liksom. Det såg man ju där. Och det kanske inte är så himla roligt, för Harry gillade ju försvar mot svartkonster innan, men han gillar ju inte Snape direkt. Men ja, så de lektionerna kanske inte blir lika roliga så. Men ja, det blir nog bra. Nu ska vi se. Nu ska vi ha en lektion med Snigelhorn här. Då måste vi ju... Ja, vi måste ha glasögonen. Så vi går och tar på oss ett par här borta. Om vi bara öppnar upp här. Borde vi kunna se om vi kan... bygga någonting här. Det ser ut som att vi ska sätta någonting på de där plattformarna där uppe. De lila plattformarna. Och det verkar ju vara någon sorts fågel eller? Jag tror det. Vi kan ju inte redukto än, så vi kan inte fixa det här låset, men det får vi väl göra någon annan gång. Ännu en sån här fågel eller vad det nu ska likna. Så. Okej, då öppnas dörren. Ja, de drar ner de där kedjorna, ja. Okej. Det är ju faktiskt logiskt. Då går vi ner för trappan och så ska vi ha en lektion då. Så, nu kommer vi instormarna att säga. Har ni böcker? Ja, vi har ju inte det. För Ron och Harry hade nämligen inte... liksom sagt att de ville undervisa, eller att de ville studera det här trolldryckskonsten då. För de vill väl inte vara med Snape typ liksom. För detta år fick man faktiskt välja vilka ämnen man skulle, eller man fick välja några av ämnena.
Men ja, Harry fick boken i alla fall då. Det fanns bara en bok tydligen. Vilket var lite dumt kanske, men ja. Och Harry har ju någon speciell grej. Det stod ju halvblodsprinsen på den. Vilket är lite konstigt kanske. Det var ju halvblod och så, alltså det var ju en halvbloddroppe och så en krona eller sånt där tror jag. Det ska ju betyda halvblodsprinsen. Men ja, vi ska i alla fall göra någon dödsdryck nu ser det ut som. Är det här en barn eller? Nej, det är det inte. Okej, men ja, vi ska göra en dryck som helt enkelt dödar allting som den rör vid. Men what? Varför är det en gold brick random? Alltså en random gold brick, ja. Ja, men vi kan väl, jag tror vi ska göra någonting med dem, typ placera dem rätt kanske. Då kanske vi får någon ingrediens i denna drycken, eller denna potionen typ. Kan vi få igenom den där, eller? Eller har vi softlockat? Nej, jag tror inte det. Kom igen, så, kom igen, lite till. Så ja, nice. Då får vi, ja, vad är det för någonting egentligen? Vad ska det vara? Är det en kvist eller vad? Ja, jag vet faktiskt inte. Ja, det var någonting i alla fall. Här är Slytherin-eleverna då, vad roligt. Men ja, Harry och Ron, de hade liksom, för detta år fick de typ välja om de ville ha trolldryckskonst eller ja, något annat. Men då hade de valt det andra istället då. För de vill helt enkelt inte ha Snape. Men nu är det inte Snape, så nu ångrar de sig antar jag. Vi ska se. Så, okej. Okay. Vissa av ämnena var väl obligatoriska typ, försvar mot svartkonster och så här. Men trolldryckskonst var inte obligatoriskt då, vilket är ganska logiskt egentligen. Jag menar, det är inte ett jätteviktigt ämne så. Men nu la vi en orm, då behöver vi bara någon sorts växt eller någonting. Här har vi någonting. Åh, vi kommer kunna få fram glasögon ser ut som, va? Det kan ju vara bra att ha faktiskt. Vi tar ett par så. Och så ska vi se om vi kan se någonting som är gömt. Här har vi någonting. Vad skulle det här kunna bli då? Det verkar ju bli något sorts skåp typ. Vi måste ju kunna öppna den. Men det var bara så, okej. Okay. Men kan vi rädda honom också eller? Bam. Student in peril. Oh yeah. Nice, då har vi räddat honom. Men vi ska se, vad fick vi här då? Fick vi... Ja, det verkar vara ved. Och nu brinner det alltså. Wow, wow, wow. Nu brinner det på för fullt här. Och då får vi en växt. Okej. Okay. Ja, visst. Då lägger vi den. Så. Och så dricker vi den. Nej, det gör vi inte. Draught of Living Death. Just ja. Jag vet inte vad den heter på svenska, men kanske kan skriva det på skärmen. Vi får se om jag kommer ihåg. Men jag tror den har ett namn i alla fall. Men ja, där har vi själva brygden då, eller sådär. Och wow. Ja, ni såg ju liksom, bladet dog typ. Så den ska man akta sig för. Och Harry gjorde tydligen den bästa drycken. De andra hade inte det, för det var nämligen en tävling det här typ. Den som gjorde den bästa drycken vann en flaska av en dryck som kallas Felix Felicis. Och det är en ganska speciell dryck, för den gör, om du dricker den, då får du 12 timmars vad ska man säga, lycka typ. Eller du, om du dricker den så kan du kan inte riktigt misslyckas med det du vill göra, utan du lyckas med allt du vill helt enkelt under de 12 timmarna. Och det är ju en ganska bra dryck att ha kanske. Vi får se om vi får använda den någon gång kanske. Men vi ska väl gå vidare här nu. Jag tänker att vi kör väl lite till, för vi har ju bara kört i 10 minuter drygt. Så ja, men vi behöver ju glasögonen här. Så det kanske vi kan ta. Men ja, så det var ju nice att vi fick den drycken. Felix Felicis då. Vänta, vad är det här för någonting? Det är ju ett lås. Kan vi få någonting? Student in peril, hallå, varför sitter du där? Ja, vi räddar honom i alla fall. Det är lite så här weird, varför satt han där liksom? Men vi räddar honom i alla fall, så det gör ju inte så mycket nu. Nu ska vi se, nu kan vi bygga något mer här. Alltså jag känner att FPSen i det här spelet, den är ju, jag skulle nog nästan vilja säga att den är bättre i Wii-versionen typ. Vilket är väldigt konstigt egentligen. Men eller jag vet inte om den är bättre än Wii-versionen, men den är väl typ likadan nästan. Alltså, jag hade hellre nästan velat ha liksom lite sämre grafik i så fall. Än att det ska se så här snyggt ut. Eller det ser inte ens jättesnyggt ut, utan det känns bara som att det är dåligt optimerat typ. Jag vet inte. Men vi ska se. Vad får vi här egentligen? Zacharias Smith.
Det är ju en elev från Hufflepuff som är med i Dumbledores Army. Man får inte riktigt reda på vem han är i det här spelet, men har man läst Harry Potter-böckerna och kanske sett filmerna så vet man väl vem han är. Men främst om man har läst böckerna egentligen, tror jag. Han är väl mest... Han har en lite större roll i böckerna än i filmerna. Men här behöver vi en Weasley och ja, vad tur att Ron är med då. Då löser vi det så. Då får vi ju en raket, ser det ut som. Den kan vi skicka iväg någonstans. Var lägger vi den? Här borta, så. Då ska vi se, vad händer med den då? Oof, den åker upp. Och så ner, och så upp. Och så sprängs det någonting där. Ah, där kommer trappstegen. Alltså tänk om man inte är en Weasley här, då kan man ju inte komma upp här. Det är ju lite dålig design alltså på slottet, tycker jag. Nej, men det är väl mest för att man... det är väl bara för att det är ett spel, antar jag. Men ska man göra någonting med dem, eller hur är det? Jag tror inte det. Vi ska nog bara fortsätta upp, tror jag. Här måste vi dra i de här två. Ja, tänk om man bara är en snubbe här nu då. Då kan vi inte gå förbi alltså. Ja, det är illa design alltså. Oh shit, kolla sprickan här. Ja, Arias Nickan hade inte gillat det här alltså. Det tror jag inte. Kan man gå upp längre upp? Ja, det kan man ju faktiskt. Ska vi kolla vad Hermione kan göra med bokhyllan här. Om vi kan öppna upp den kanske. Okej, okay, det är ju ganska straight forward som man kan säga. Och kolla, hon lever ju, hon där inne. Vad får vi? Ernie Prang, ja just det. Det är han som kör nattbussen. Faktiskt. Eller The Night Bus. Alltså den pannen försvinner ju helt typ från svenska versionen. Men här är Dumbledore i alla fall. Han håller på med någonting där borta. Det verkar som att han har någonting i flaskor. Och vi ska nämligen ha en lektion nu här med Dumbledore. Här har vi en snubbe. Och det är nämligen minnen som han häller i här nu i det här fatet. Och det är minnen från ingen annan än Tom Dolder, a.k.a. Voldemort. Så nu får vi se minnen från Voldemort. Snarare Dumbledore, fast... Ja, vi får se Dumbledores minnen, men vi kommer träffa Voldemort kan man säga. Så vi spelar ju som Dumbledore nu. Han ser ju... han ser ut som Dumbledore typ, fast yngre. Och det är väl det han är också. Kan vi se vad han heter på något sätt? Dumbledore Young, ja. Jag vet inte om han är jätteung, men han är ju yngre än den vanliga versionen, eller vad man ska säga. Men det här var väl en bana, va? Nej, det var inte heller en bana. What? Det är ju väldigt få banor i det här spelet, typ, känns det som. Men, ja, det är fortfarande content, antar jag. Det är bara att den inte kallas för banor, typ, antar jag. Kan vi göra någonting med denna? Jag vet inte. Men vi ska i alla fall besöka Tom Dolder nu. Vi har med oss Mrs. Cole, som kan öppna upp den här dörren. Vi befinner oss just nu på ett föräldrahem, eller alltså ett barnhem typ, menar jag. Och Voldemort bor här helt enkelt. För som ni kanske vet så dog, eller det vet ni kanske inte, men Voldemorts mamma dog när Voldemort föddes. Han hade knappt någon pappa heller liksom. Så han fick bo på ett barnhem helt enkelt. Ska vi stå här nu då och dra upp den här hissen kanske? Kan jag tänka mig, ja. Vi ska helt enkelt besöka honom. För Dumbledore har nämligen fått reda på att han har... För det här är ju ett mugglarhem liksom. Alltså det är ju mugglare som bor här. Men han, Voldemort, är ju trollkarl som ni kanske vet. Eller det borde ni veta. Så Dumbledore har fått reda på det och vill informera honom att han har en plats på Hogwarts helt enkelt. Och wow, okej, vi bara satte lite... Ja, vi satte på vattnet helt enkelt. Vi ska se, här kan vi ju göra någonting. Jag vet inte varför vi satte dit den riktigt, men... för vi ska kunna... Ja, vi ska väl låsa upp här antar jag. Då ska vi se, nu vrider vi på nyckeln här, kom igen. Oj, oj, oj. Nu är den igång, då kan vi ju ta oss in hit in i alla fall. Där är det ju några snubbar ju. Ja. Kanske är Tom Dolder någon av dem. Jag vet inte, jag tror inte det. Vi kan göra så här med böckerna, why not liksom. Få lite extra cash. Här har vi lite... Ja, vi har en nyckel här ju. Eller inte en nyckel, men ett nyckelhål. Fast vi kan inte göra någonting med den dock. Ska vi bara gå upp här eller? Och här är någonting. Vi kan göra så. Nu kanske vi kan göra så här antar jag. Jag tror vi ska lyfta upp... Ja, precis. Vi lyfter upp den så. Så Dumbledore kan ta sig igenom här. Det är nog så det funkar, men den kan vi lägga där. Okej, då kommer den ut. Jag vet inte vad det ska vara, om det ska vara någon dammsugare eller något kanske. Den sprängdes i alla fall, det var ingen vidare kvalitet på den. Vi kan dock bygga någonting här.
Det är ju en dörr, ser det ut som. Okej, ja, det är fysik. Ja, okej, okay, nice, okej. Då ska vi se, vi öppnar upp här. Wow, här var det grejer alltså. Då ska vi se, det verkar som att vi gör någon sorts figur av någon anledning. Jag vet inte varför, men det får vi väl se. Vi kan göra något mer här. Det verkar vara ett mål typ. Och vi ska... Vänta, nej, det är inte ett mål. Det är, ja, det är en ingång för tåget där, okej. Vi har en basketkorg med. Kom igen, kan vi spinna den och bara tjoff! Åh, slam dunk! Inte riktigt, men kan vi göra det igen? Ja, jag antar att vi inte får så mycket för det, men vi kan väl göra det. Ja, vi får lite pengar då. Det är inget mer här, va? Tror inte det. Ja, vi kan gå vidare. Vi kan få en 10 000 grej där. Det är nice. Okej, då gör vi så här. Vi vrider upp dörren. Så. Och så kollar vi vad Tom Dolder håller på med. Då ska vi se. Där sitter han ju. Wow, han trollar lite. Med händerna. Det är inte illa. Oj då. Ja, tjena. Jag är också trollkarl som dig då. Kolla. Här har jag en trollstav. Wow. Ja då. Det, så är det. Men wow, vad händer där egentligen? Ja, det kan man undra. Ja, det är ju Voldemort som sagt. Så han är väl inte helt frisk eller vad man ska säga. Men ja, nu slutar minnet då. Så, fick vi veta lite mer om Voldemort. Att han bodde på barnhem och så här. Det visste ju inte Harry innan. Och här är ett annat minne då från Snigelhorn. Men, ja, det är inget minne utan det är bara en glasskål för ett minne. Minnet är borta helt enkelt. Slughorn Vial. Jag antar att Vial är flaska eller något sånt, antar jag. Men Harry fick helt enkelt ett uppdrag nu då. Som innebar att han ska hitta Snigelhorns minne. Eller sådär typ, att han vill att han ska leta fram det liksom. Jag vill bara kolla upp nu om det är en bana som är nu liksom, eller om det är något annat, så jag ska göra det. Okej, så härnäst kommer faktiskt en bana, men vi skulle kunna gå lite längre. Vi behöver inte avsluta än, utan vi kan köra på lite till faktiskt. Men vi ska sticka ner för trappan här. Och sen så ska vi väl, ja, helt enkelt bara fortsätta lite till. Och sen ska vi avsluta då, för jag vill inte göra en bana nu liksom, för det skulle ta för lång tid förmodligen. Jag har redan kommit en hel del in i avsnittet nu, så det är bättre att avsluta. Wow, någon hade dött där ju. Ja, visst, det är ju helt normalt. Vi fortsätter väl upp hit lite till. Vi ska se, jag tror att vi... Vänta, nu har vi gjort det. Jag tror vi är på väg till Hogsmeade nu. Jag tyckte jag såg dig i den där, jag kollade upp en video typ vad som kommer efter här. Jag tror vi ska till Hogsmeade faktiskt. Men vi ska se, är vi på väg dit nu ens förresten? Det känns ju inte, jo förresten det är vi ju. Jo då, det är vi, är på väg in i Hogsmeade här nu tror jag. Eller inte riktigt än. Ja, vi ska åka tåg förmodligen till Hogsmeade. Okej, så det, vi ska ju liksom tillbaka till tågstationen antar jag. Det var ju en snabb termin eller något. Vi är väl inte klara med hela terminen än, men vi hade ju en lektion och sen var det lov typ liksom, så det, eller det kanske inte ens är lov, det kanske bara är helg eller något, jag vet inte. Wow. Okej, vi måste använda, det står ju Hogsmeade på skylten här ju. Okej, men här blir väl ett bra ställe att avsluta, så i nästa avsnitt så ska vi kolla vad han vill ha helt enkelt. Och så ska vi ta oss in till Hogsmeade och se vad som finns att göra där då. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara en like. Så ses vi nästa avsnitt. Så hej då!